Datumet är den 4 maj 1988. Klockan är 03.30 på natten. För 2 veckor sedan då minsprängdes fregatten USS BSM Roberts. Direkt efter mineringen stationerade Iran ut sjömålsmissiler och samsystem på oljeplattformar och öar i Hormuzsund. Operationsgrupp Nosig slog framgångsrikt ut dessa i en vedeldningsattack. Föregående natt anföll operationsgrupp Nosig iranska saminstallationer, kraftverk och hamninstallationer runt om i Hormuzsundet. Detta kom som ett svar efter att en iransk kiloklass ubåt torpederat USS Terror. Anfallet gick bra med få egna förluster. Kvällens uppgift. Den västliga koalitionen har valt att sätta hård press på både Iran och Irak för att avsluta kriget som pågått i 8 år mellan länderna. För att avsluta det mänskliga lidandet och för att säkerställa de viktiga oljeleveranserna ifrån området. Anfall mot båda länderna med mål att sluta flygvapen kommer att genomföras denna natt. Operationsgrupp Nosig ska slå på djupet i södra och västra Iran och på så sätt sätta Irans flygvapen ur spel. Avsikten är att sluta flygbaser, flygplan, samsystem och drivmedelslager. Operationerna i Iran och Irak är en del i en show force från världssamfundet och är avsett att tvinga de stridande parterna till förhandlingsbordet. Generell info. Ni har, flighterna har radion pre-prog, som ni vet. Samma sak med carrier finns och en stennis finns. Info som är viktig här, att det finns recovery tanker, Arco, 6000 feet, Tackan 83Y. Allt detta finns även på i kneeboards. Varje flight har separat kneeboard. Jag kommer snabbt gå igenom uppgifterna för varje. Hawk och Eagle startar här. Ni ska bekämpa samsystem på de här 3 röda. Och när de är bekämpade kommer en flight med B1B Bombers Lancers att anfalla Shiraz. Och då ska ni agera eskort till den. Flighten kommer komma från Qatar härifrån. Eagle, samma sak, ni ska göra kapp om det är en Eagle här. Medan Hawk utför sina uppgifter. Rhino. F-16, ni startar på Kassab. Ni ska slå ända upp här vid Lara Air Force Base. En JTAC på marken kommer belysa målen åt er. WASP, KA-50 och Gazelle ikväll. Ni kommer starta för USS Saipan här. Ni ska ta över, vi ska säkerställa den här ön och rensa den från eventuellt motstånd. Vi ska börja med Kishem Airbase. Ni ska understödja en marinkårspluton med IFV-fordon som kommer anfalla flygbasen. Badger och Boar, ni startar också på Kassab. Ni har 3 huvudmål. Det viktigaste målet är här. Ett robotsystem har vi sett har avlastats vid Bandalenge. Jag tror inte att det är aktivt, men det behöver slås ut. Sen ska vi sluta ett drivmedelslager här. Stora oljesisterner. Och vi ska även sluta den här flygbasen här. Kish International. Lion Flight, ni flyger in och slå mot dessa 2 flygplatser. Ni kommer ikväll få en eskort av F-15 som flyger upp er och hjälper er vägen fram. En lång flight. Håller lågt för eventuella samhot. Wolf utgår och jag kommer två F-15 istället att eskortera. Lite djupare på Hawk då. Ni startar här. Ni har en recovery tank i det här området. Det här 1, 2, 3 är bara navigations waypoints. Era mål är ett SA2-system vid Firuzabad. Ni har ett SA3-system vid Kasserun och ni har ett till SA2-system vid Shiraz. När dessa 3 har slagits ut. Då kommer en flight med BTB Lancers in och kommer kryssa sig fram här som ni ska eskortera. Eller åtminstone hålla en kapp här emellan så att om någonting dyker upp så ska ni kunna slå mot den innan. Eventuellt iranskt flyg slår mot dessa Lancers. Vilken höjd kommer de på? De kommer komma in på en 10 000 men de kommer flyga ungefär 1500 fot över marken här. Så de kommer kryssa lågt. De kör ett B1A-uppdrag. Gorilla Flight heter det. Yes. Eagle har vi ingen.
Om Eagle dyker upp ska den agera cap här emellan och sen eskortera samma Gorilla Flight. Rhino, F-16, startar Kassab, waypoint 1, navigation 2, 3, 4. Ungefär här någonstans mellan 3 och 4 bör ni kontakta JTAC som kommer belysa mål här. Vi vet att de håller på att lasta av ett stort system. Vi misstänker att ett SA-300-system som vi inte vill ska bli aktivt. Så vi bör slå mot det fort. JTAC-en heter X-Man och War belyser målet med IR när ni begär. Sen drar er ur efter anfall. WASP, KA-50 startar på USS Saipan. I natt så landsattes en liten marinkorpsbluton här med ett 12 fordon. När ni når dem så kommer de påbörja ett anfall in och mot flygplatsen som ligger här. Gasell startar redan på marken här vid marinkorpsplutonen Marine 1 och 2. Gasell 1 spanar och Gasell 2 eller WASP understödjer. Här är WASPs mål. Alltså det vi vet idag att det finns AAA. Här är ett SA-2-system som vi slog ut föregående natt. Och anfallsriktningen är denna för Marine 1 och 2. Badger, Boar. Ni ska slå mot robotsystem som laddas av i Bandalenge. Här vid Waypoint 5. En bra riktpunkt är att flyga mot Waypoint 4. Sen har ni ett nav där 24 km till Waypoint 5. Om det skulle vara ett samsystem så är det bra att flyga väldigt lågt. Flygbasen här ska slås ut och ett oljelager här. Vilken ordning ni tar i spelar ingen roll. Det här är prioriterat mål. Waypoint 5. Detta är Waypoint 5. Här har vi sett att de har börjat ställa ut någonting. Vi har även någon typ av transportflygplan på plattan. Lättare AAA vet vi finns. Waypoint 6, plattan. Samma sak, här ser vi att det står flygplan. Bedömt SU-25. Lättare attack. Flyger man från Waypoint 5 så anfallsriktning så här. Förlåt. Även lättare AAA finns. En fråga där. På bägge de där två ska även landningsbanorna slås ut? Det är inte prioriterat men det skadar inte heller. Prioriterat här är absolut robotsystemet. Här kanske man ska lägga en BK-90 eller liknande. Sen kan ju slut någon lägga något i banan. Men det viktiga systemet är och det viktiga här är plattan. Mål 3. Dessa oljesisterner är 30 stycken. Här vet vi att här är det ett flygbränsle som vi vill slå mot. 30 stycken mål vid waypoint 3. Waypoint 2 ger en rak styrpunkt och det är 22 km till waypoint 3 här. Lion startar också på Kassab. Er första waypoint är en samlingspunkt här ute. Ungefär där när ni börjar gå mot waypoint 2 som är här. Då kommer Eagle Flight joina er. Förlåt, F-15 Eagles kommer joina er. Två stycken. Ni flyger in här över. Ni slog mot det här området i natt så det kan brinna lite så här. Waypoint 4 ska ge er en rak linje över Irisoft Air Force Base som ni kan slå mot. Här är första gången det blir lite högt. Här måste ni stiga över berget och sen dyka ner mot Kärman och slå mot Kärman. Sen samma navigation ut. Kärman, kommer ni från föregående waypoint, waypoint 6, så kommer ni rakt här mot. Det står mycket flygplan uppställda på dessa plattor här. En platta här och en platta här. Jag har bara pekat ut två. Det finns en platta här också. Landningsbanan slås ut och gärna någonting på plattorna för att neutralisera så mycket av flygvapnet som möjligt. Wolf har vingen idag. Byts ut mot 2F15.
Förväntat motstånd mark SA2, SA3, SA5, SA6, BTR80, SU20SZ, SU23, BMP1 och T55. På havet vet vi att de opererar någon typ av fregatt fortfarande. Vi har ju sänkt de mesta. Till luft har Iran F4E, FME, F14, A och SU25. De opererar helikoptrar, Cobras, AH1 och Mi-8. Vi benämner oss i multiplay-menyn enligt följande. Hawk 1, Merman och till exempel då. Begränsningar idag. Året är 1988 så inga AIM-B eller C eller GPS-bomber får användas. Och en sån här kneeboard finns specifikt för varje flight. Frågor. Är vapnen begränsade så att man inte kan ladda dem? Eller, man kan inte ladda dem på Kassab, däremot kan man ladda dem på CVS, men gör det inte. Samma sak, inga 9X, utan det är M som gäller som högsta. Skulle du kolla? Mike. Ja, Mike. Och som Fox, vad är det? Vad blir det? Ettor? AIM 7 finns alla. AIM 7, ja, tack. Fråga från Lion. SA5-systemet. Jag såg att Wolf skulle slå ut det. Kommer det alltså vara kvar eller är det borta? Du får se. Vi vet inte. Vi tror inte att det är aktivt. Check. Skulle du se över fördelningen om det var något som behövde flyttas? Eller ja, vi ska kolla hur det blir. Hur många är vi nu som flyger F-18 ikväll? Är vi en? Vi är två. Två. Vi har ingen Viper här vad jag ser. Nej, jag har försökt skriva med Viper och han är på väg hem, skrev han. Jag har kollat över min setup och jag skulle kunna rerolla till F-18 också. Från Magic då. Ja. Det vore ju nice. Ja, men då det går bra. Jag tror att det hjälper. Jag behöver komma tillbaka i cockpit också. Så det är bara nyttigt. Ja. Ja, men jättebra. Jättebra. Då gör vi så här att då kommer jag gå in i missionfilen och lägga till en AOX på 281. En vanlig AOX. Och så uppdaterar jag den och skickar den till den för uppladdning. Under tiden så kan vi kan gå ner till motsvarande färger och träffas där och så kan vi komma upp om vi är ganska snabbt så vi kan komma upp om 5 minuter, skicka upp leaders. Yes. Bra. Jag vill bara säga innan hur sjukt imponerad jag är över hur proffsiga alla de här briefingsarna är. Det är en glädje att se dem varje gång. Vad bra. Den här är ju Mermans mall som vi använder som nu. Så att den funkar bra tycker jag. Ja, det är kanonsnyggt. Jaha, gallo. Mitt DCS är kaputt och vägrar starta på grund av trasiga filer, så ja, jag kan nog inte vara med ikväll. Vad har hänt? Det ser bara fail to launch, damaged file, check log, hittar ingen log. Va? Ja, jag har gjort det. Och den laddade ner 15 GB och nu är det fortfarande skadat, så ja. Lägg av. Lägg av. Det får du ställa en på reparera i natt? Ja, den har redan reparerat en gång. Så. Jag har tagit ut GPS-koordinater för vart målet står. Enligt vad jag har förstått. Då ska vi fördela. Vem är, var det du som skulle leda Per? Eller vem skulle leda ettan? Det var jag. Vem tar ettan då? Sivet 2.
Sive, vill du Lena? Ja, men jo, det kan jag göra. Men som jag ser det så har vi tre skilda mål och vi är då tre rotar kvar. Så att det kommer ju bli så att en rote per mål. Det blir ju ingen anledning att åka runt i grupp här och bli nedskjuten på något annat ställe. Det är väl klokt. Hur många är vi nu som ska flyga här? Det är väl sex. Ja. Då kommer jag leda sista roten. Det blir väl logiskt att vi ska ta banan då, eftersom då har ni sopat bort resten. Eller hur tänker vi? Banan ska ju slås ut, va? Ja, vi har ju roboten på Waypoint 5 och sen har vi oljelagret på Waypoint 3 och sen en flygplats på Waypoint 6. Men den där roboten där, det brukar ju vara några mål där. Tror du, räcker det med en rote på den eller? BK90 ska räcka. BK90. Jag har kollat. BK90 kom ju efter 88, va? Ja, men han sa att vi fick använda BK90 väl? Ja, ja. Det var innan, säger vi. Ja, men du... ska jag hoppa upp och flyga med dig, säger vi då, så går vi in i rote. Det går bra. Nu ska vi se. Vart fan är våra mål då? Där. Strike. Nej. Det är bättre att vi gör så. Startar vi någonstans? Startar vi på Kashab också eller? Ja, det har ni inte läst. Ja, tydligen startar vi där allihopa som jag förstod det. Men... ja, startar landning på Kashab. Okej. Okay. Ja. Står det någonstans? Nej, det står ingenstans. Vi gjorde inte det, och han sa det. Okej. Okay. Ja. Jag bara var lite så här att... men det är klart, det kanske räcker med varsin rote där på. Ja, vad fan. Varför? Vi kör så. Vart går andra roten då? Gall och jag, vart ska vi... Prematur. Luftvärnet, kan ni ta det? Och så om ni laddar Mavericks, då kan ni ju slå ut oljesisternen också. Där tror jag nästan BK90. Ja, spräng hela området. Det går att göra i och för sig, ja. Mm. Vänta, jag ska se vad punkterna är. Vart är de? Där. Jag har en punkt på robotsystemet i alla fall som skulle vara avlastad. Men ta den ni då, Stick. Ja, ni tar robotarna där då. Ja, då tar vi två BK90 över dem, ja. Ja. Ska vi ta de där oljelagret då? Ja, kan vi göra. Så rote 1 tar oljelagret och rote 3 tar roboten då. Bandar Langage. Och sen har vi då Kish International. Det blir rote 2 då. Ska vi bara ta banan där då, eller? Ja, han var väl mer prioriterad tyckte det han. Det var plattan så var väl det var det han sa där att. Ja. Jag hittade inte det jävla bilden. Vart fan är den då? Den låg ju längre bak där i dokumentet. Ja. Badger Boer, ja. Kish, ja. Mm. Ja, plattan, ja. Mm. Ja, just det. Så plattan där och får ni bomber över får ni väl släppa dem på banan då. Det är nästan BK90 där också, va? Ja. Ja. Vi kan ju köra en BK90-omgång rubbet. Mm. Och så får vi gå upp och dra banorna sen då. Eller? För det, ni vände väl förra gången körde väl ni fler gånger på oljelagret med eller? Ja, du hinner ju det. Är inte det två anfall det här egentligen? Men vi kanske får göra så. För om nu det här robotsystemet är det prioriterat. Mm. Om ni misslyckas första varvet en stick så måste vi ju satsa allt på det sen. Mm. För att jag menar, om de andra ska gå på Kish, nu har jag inte kollat vad Kish är ens. Men det är väl BK90 på plattan där också egentligen? Ja, det är det. Ja, det var det jag kände med att vi kör en BK90. Och notera också i mappen vilken platta det är som avses. Ja, vi ska se. Jag ska det är se den mellersta kan man väl säga. Mm. Man kan få navfel över havet bara. Så ja, jag är lite orolig för det där. Jäkla navfel över havet där alltså. Men borde ta en fix på någonstans. Ja, det skulle man ju kunna göra. Eventuellt att ni kan använda radarn på slutet. Bara korrigera. Men Snake och jag snackade om det. Kommer det att ändra på
Alltså funkar det med BK-90? Men i så fall är det ju bara high-dragsarna i så fall. Över plattan. Eller raketer. Mm, high-drags funkar ju också. I så fall, för den kan man ju korrigera i slutet. Ja, och det är samma sak med oljesisternerna. Ja, high-drags över oljesisternerna, ska vi ta det? Ja, då gör vi det. Ska vi se vart våra... Det börjar bli high-drags på allt nu. Ja, ja, men det är just det där med, alltså om man har perfekt målläge och allting, då funkar det med BK-90 och det inte är, som säger, hav och allting emellan. Jag vet inte, hur ser man på navsystemet att det är avdrift på det? Ser man? Om man sätter det här vanliga navläget så kan man få en indikering. Det sista siffran visar navfelet, hur stort det är, men det visar inte åt vilket håll. Jag läste någonstans att om radarn är påslagen ska navfelet minska. Jaha. Alltså så var det ju i verkligheten tydligen. Den jämförde ju höjdsignaturen. Stellan påstår dock att det är den här höjdradarn som gör det. Och den är alltid påslagen. Det är höjdradarn. Ja. Och den är alltid påslagen, säger han. Men jag tror att de har mappat så att när man har sjömålsradarn igång så kommer den att fixa navsdriften. Jag tror att de har läst dokumenten felaktigt. Ja. Men det var en parentes. Men vi testar med BK-90 och ser hur det går. Och vi får väl gå hem och ladda om, gissar jag, ikväll. Ja. Så utgångsläget är då att vi har high-drags på allt och vi är beredda att gå ett varv till om vi känner för det. Och då tar vi de målen som vi känner inte utslagna. Ja, men vi som slår mot robotsystemet måste ju gå med BK-90, för vi kommer inte kunna ta det med high-drags. Nej. Ja, men ta BK-90 ni då. Ta BK-90 ni då. Så får vi bara kommunicera om hur det går. För då, i annat fall är det bättre med Mavericks i så fall. Men jag tror vi testar med BK-90. Ja. Mavericks hade ju... Det är ju om alla lastar Mavericks, då... skulle vi ju kunna, men risken är att vi skjuter varandras mål. Men kan man, men man behöver inte gå in samtidigt allihop. Men kan man skjuta 75er på oljesisternerna? Det tror jag. Ja, tung, va? Men då plockar du om en och en. Ja, det blir för lite. Det är bättre med high-drags. Där går vi med high-drags på den. Misslyckas vi mot robotarna där, då får vi nästan gå och plocka dem med 75er på andra varvet. Oh. Robotarna står de på banda länge. Eller det här robotet. Ja, det gör de. Ja. Du ser de går på bilden att de står. Ja, jag har navpunkt på den. Jag har skrivit ner. Jag går upp i ordersalen då. Ja. Yes. Hur gör vi med radiokommunikationen? Vi samverkar på radio och så fritt inom 123 roten. Var ju våran. 123 på minusknappen. Och så inom roten då pratar vi fritt i en grupp, i våran egen grupp då. Ja. 123 har vi ju på FR24. Ja, det har vi. Mm. Badger och Bor, vi behöver få upp någon till ordersalen. Ja, ska vi gå varsin eller räcker med att Sivi går väl? Ja. Sivi gick upp. Ja, det räcker. Då går jag... Nej, men det är ju på, det står ju här på radio så står det att på knapp 3 så ligger ju då 123 för oss i Badger och 124 i Bor. Men vi kan ju lika gärna ligga på 123 allihop och Ja, precis på 24:an. För då... Givetvis. Och vilken kanal var det för 261 då? Det var väl det är kanal 2 och 251 är ettan. Kassab är ju ATC, alltså 261 är ju för start och landning då, kanal 2. Mm. Och ettan var för stridsledning då. Det här måste vi gå igenom med de här frekvenserna, för det blir tokigt om den ska ligga på frekvens som står lämna. Men det går ju ändra i och för sig. Så att... Och då menar du att det blir tokigt? Ja, men att den är förinställd på frekvens som ställer när den redan finns på FR24 menar jag. Eller på minusknappen. Ja, du menar. Ja, men vi kan ju inte snabbt flytta i luften. Det går inte. Särskilt om som flyger VR är helt kört. Ja, okay. Förresten, ja. Snake. Mm. Jag går igenom hur vi ska ställa in när vi går ner sen. Så fort vi har satt oss i kärrorna. Hur hittar man servern? Den är inte uppe, verkar det. Sök på Nosig. De brukar starta den när alla är klar. Jaha. Då är det inte så konstigt att man inte hittar den då. Och du ska heta Bor 2, va?
om du säger det så kör vi på det. Jag tror jag ska dubbelkolla. Alltså ska jag ändra mitt namn till det? Ja, i multiplayer så inom klamret som du har nosig på nu. Ja. Så skriver du Boar 2. B-O-A-R-2. Det sades inte mycket, utan det enda är då att startordningen är Mirage först, F-16 sen och Viggen sist. Ja, det är klart. Kan vi hoppa in? Och då startordningen inom, då tar vi som vi är i listan bara. Ja, just det, rotevis enligt listan. Ja. Och de håller på och startar servern nu. Ja, då hoppar jag och Snake ner i Boar. Ja. Okej. Okay. Och servern är igång där. Fick vi hoppa in på servern? Ja. Ja, jag håller på. Får vi se. Jo, kriget har börjat så att... Vad sa du? Kriget har börjat. Ja. Då ska vi se. Kampen om startbanan. Det eviga, det tar ju aldrig slut det här kriget. kan vi aldrig vinna någon gång? Det är ganska skönt att kriget bara kör sådana dagar. Ja. Alla vi andra veckodagar, nästan då, torsdagarna också då, men... Så är det hot start. Ja. Om inte det... Det måste jag ta med dem igen. Viggen ska aldrig vara hotstart. Då ska vi se här nu. Då är vi på våran waypoint. Ish skulle vi ta. Det är M16 i målet där. M6. Oh ja. Och motorn var igång och allting, herregud. Mm. Men vi har inga vapen. Vakt 9 på B6 då. Vi ska se. Hydrags. Massor. Vi ska se då. Men vi kan... Kanske farligt då. Ser vi varandra på den här kartan? Det gör vi inte. Nej. Kish Island. Där skulle vi ha en koordinat i alla fall. Du är ju Badger 1. Jag är Badger 1, Siva jag. Det står Badger 2, Siva. Ah, shit. Jag var ju det innan vi bytte. Ja, visst fan, det var natt också. Fan vad kul. Ja, det, jag får stå som 2 fast jag är 1. Jaha, det är den lilla rektangulära plattan som är målet för oss. Okej. Okay. Ja, det är ju en avlång platta. Vad är det? M3. Pilen platta, det är 3 plattor som man kollar på FT-kartan. Och det är den i mitten där verkar ju pilen vara markerad att det står något på. Så vi lägger våran, som inte lägger... Eller vi kanske kommer förstöra större delen av det ändå. Men... Nu ska vi se vad vi har för reflåla där då. Request rearming. Copy. Jag fick upp en helt annan färdplan. Fan är detta? Ja. Jag ser inte mig själv och jag fick upp en annan färdplan. Mm. 53. Mm. 53, 58, 29. Och 26, 31, 26. Rearming complete.
Jo, om du kollar på F10-kartan över Kish och den bilden som ligger i briefingen. Tittar du bilden i briefingen där plattan är markerad? Just då, det är den. Jag ska slå in de koordinaterna, tänkte jag. Där på B6 som var våran målpunkt. Jag antar att B3, alltså oljesystemerna, är samma sak. Bar 2. Jag ska se, då är det bana 170 grader. 5 kilometer då, eller något. B6. Jag kommer knacka de koordinaterna nu. 55, 58. 55. Är det någon som lyssnar på den här kanalen? 58. Check. Då får vi väl göra 29. Så att vi lyssnar på... Ska vi lyssna på Adam-Gustav-kanalen? Alltså det vill säga... frekvensen nu innan vi har kommit iväg eller? Vi kan väl ligga på 123 eller? Ja, det är klart. Då får jag slå in 261 på den andra. Ja, men den har du på kanal 2. 1009 på waypoint 3. Ja, nu fattar jag. Okej, jag fattar nu. Badger 04, radiocheck. Nu är sen 9, ja. 261 kör vi på, va? Det var kanal 2. 251, kanal 1. Och då ska vi se vad det är tagit för vapen då. Hydrag skulle vara. Är det någon som vet vilken brytpunkt som målet låg på? Punkt 5 för er robotsystem. Tack. Ja, Siv, jag börjar bli redo så jag går till SRS nu. Ja, jag håller på att ställa in en massa radio först här. Badgeröken 03 tar jag då. Ja, just det. Och här jag tar öken 01. Och ut på, då har vi alltså på B6 har vi QF1009. På kanal 1, Siv. Nej, jag har inte. Ja, vi ska se. Ja, vart står vi någonstans? Visst är det Kassan vi står på? Och det har jag 251. Och 261 har du på tvåan. Yes. Och det var 261 som var tower. Ja. Och vi skulle ha 130 var det väl? Internt är 123. Ja. Den har du på FR24 va? Ja. Tio eller? Inte än. Just. ...90-10 då. Och det har vi väl på landningsbasen inställt här då. Eller? Mm. Och vi fäller in här. Och alltihop där. QC där. Jag har lagt en punkt till... öster om... Och vi ser hur det går. 4 mil där vi kommer axa. Så flyger vi in mot M6. Om vi ser något på vet jag inte. Men det är ju, om det gäller kanske inne blir bättre väder.
Frågan är hur vi kommer in på oljesystemerna där, ja. Ja, det var väl i princip rakt 1, 2, 3. Ja, just det, det var raka vägen in så vi kan gå via 1, 2, 3 där, ja. Just det. Vi kan bara gå så. Nu ska vi se vem står. Där står Gallo bakom mig. Ja, just det. Då står vi väl i ordning här, ser det ut som. Så, och tvåan där. 2, 6, 1. Då ska vi bara lyssna och vänta på de andra då. Du pratar Gallo. Vi är sist i kön. Okej. Ja, men jag mutar den. Vi tar luftdata med. Ställer de. Har du gjort? Ja, men jag tänkte så du har switchen rätt. Så den står på radarhöjd. Vi provar väl att möta oss då, eller? Mm. Har ni också bara en brytpunkt på era nivå? Har du laddat stickan då? Vad säger du? Ska vi ladda om stickan? Jag vet inte, men jag laddade stickan i alla fall från början, så att jag har fler brytpunkter. Men du kollade i nivåren förstås. Ja. Ja, ja. Men okej. Okay. Där har inte jag kollat. Finns det något ton här? Har ni hört något? Ja, tryck in kanal 2. Ja, jag är på 2 och lyssnar. Har inte hört något än. Ja, du har bara någon som taxar då. Så att de håller på att linea nu på 01. Ja, vi F16 håller på att ställa upp så vi väntar efter dem. Badger 4 från Badger 3. Badger 4, ja. Vi styr direkt då mot N6 efter start, ja. Uppfattat. Jag tror att vi kan ta starta direkt här, va? Efter att vi bara inte taxa till ända ner till 0-tal. Flight start, Abbanon.
Stop traffic, Rhino 1-3 flygplan, backtracka bana 01. Vi behöver inte backtracka utan vi ställer upp rotorvis och startar. Ja, det låter som en bra idé. Det är ju vind vi kör. Färdig 5 anmäler till frekvensen. Toppen. Färdig 5 laddar Hydrax och följer med till flygplatsen. Vem hänger jag på? Ja, du, är det du som står längst bak där? Du, häng med dem som går ut på banan nu. Ja, det är väl rotor 2 han ska hänga på om han ska till flygplatsen. Ja, då finns en bana till dig då. Line 5 till Wave 2 följ. Till N6 ska vi slå på där. Rote 2 är ju då andra gruppen som rullar nu här. Så passa på nu, annars så tar jag plats. Färdig 5 rullar. Ja, perfekt. Vår startar sist. Hade vi 2 banor på Waypoint i N6? Ja, det stämmer. Fangallo, då tar du upp här på sin bana. I andra rundan då, eller? Köra 2 på plattan. Var snäll och upprepa. Tycker du att vi ska göra om så jag tar plattan och ner och du och Per tar varsin bana. Rhino startar banan. Rhino 1-3 flygplan, checkar in 2 för mig. Det kan vi göra. Vad säger du, Per? Det funkar bra. Jag har inga waypoints däremot. Det går inte att ladda. Vilken brytpunkt har ni som inflygning på inför denna första basen? Badger 1 ställer upp banan för start. Per, slå in banans kod då. Per, tar du vänster så tar jag högra banan. Ja. Jag kommer gå öster om N6. Vad har ni för QFE på M6? Ja, det var, jag har inte ändrat det ganska nära. Rhino flight lämnar frekvensen till 2.1. Okej. Okay. Börja 3, 4 och... 2 redo. Ställer upp. Full gas då på någon. 3, 2, 1, 10. Badger 4 redo. 5 redo. Badger 4, full gas. 3, 2, 1, 3, 10.
Radio 4, zon 1. Sköta. Radio 4, zon 1. Gruppen Radio 3, skiftar till kanal 1. Checkar in på 251. Badge 4, vad har du för riktning till bil M6? Om, vad har du här? Har du någon koll på vad du har för avstånd och riktning till M6 om du har slagit in basen? Jag sticker just in den på 90-24 och den är ungefär 250 avstånd massvis 40 mil. Ja, vad hade du för basnummer på frågan? 90-24. Tack, då ändrar vi till 90-24. Det kan nog stämma, vi ska ju västerut så att... Mil. 24 mil har jag. 22. Min är fast på 40 mil. Var det 90, 26 eller vad sa vi? 24.
kurs 265. Helikopter klockan 1. Samma höjd. Ja, du pratar. Ja, vad ser jag? Det kan vi stämma av då. Vi gör alltså ett flygfält här då. Vi går neråt tycker jag. Det är alltid en bra idé. Reducera höjden till 100. Nu blir de tvungna att ta upp lite här. Ja, berget får zon. Helt zon. Check. Fält. Sväng i vänster. Också fält. Hade vi längst? Yes. Har du bränslestatus batteri 3, 4, 5? 100%. 100%. Då kan vi dumpa då tankarna då. Check. Var det fyra som bombade högra banan? Ja, 2-1. Har du kontakt med mig? Ja, ettan, jag tror jag har dig ute till höger. Ja, jag håller kurs på basen, helmål. Avstånd 90.
din kurs 165. Jag ligger på din klockan 10-11. Vilken bas då har vi flugit förbi? Är det någon som har koll på det? Har vi varit ända uppe i banda länge och tagit kurs för oss? Var det inte Kish? Ja, med Kish ska vi slå upp det målet. Nej, Keshem. Keshem Ön. Det var den som vi flög över nyss. Ja, ah, okej. Okay. Han har bort målet ytterligare just. Cashman Island menar du? Var den vi lämnade? Frågas. Ja, precis. Då verkar du ju stanna med kursen. Min kurs pekar på ungefär 270 nu. Min pekar på 22. Och cirka 20 km till målet, hur går det? Och då kommer vi komma in rätt, tror jag, med banans längd. Ja. Vi får vara beredda att ta upp. Ja, de skjuter på mig, jag vänder tillbaka. Ja, jag ser skottlossningen till vänster där borta. Det är den basen som de pratar om. De skjuter mot någon där, ja. Ja. Ja, det är E5. Vandrar länge. Jaha, är vi helt ensamma att gå på banda länge? Ja. Låsning klockan 10. Ja, just det. Vi får klippa ner här på G4. Du accelererar. Du har robot. Då går jag ner på 0,7. Ja, 2 till 1, jag har 35 km i bas. Jag skiftar till basfrekvens. Se upp med berget här då. Ja, berget 2, då skiftar vi till 261. På tvåan. Börje 3 och 4-5, ner på 100 minus.
Badger ligger lite söder om kursen. Har ni också det? 10-35. Ja, mål på 270 på 250 nu. Ja, Badger 2, det ser ut som att vi måste landa bana 27 i bergen och i andra änden. Då börjar vi förbereda accelerationen här då. Badger 3. Ja, jag hörde något där, men vi går runt och ropas. Gå ut på vänster medvind. Förbereder vi fattning, bölger 3, 4, 5. Trippel om. Jag är inte rakt över basen just nu, avstånd 0 eller 1. Jag förtjänar dem så havererade både vår 1 och 2 i havsytan nu försöker. Avstånd 20.
4 km. Linet in, inleder anfall på första flygbasen. Uppfattat det här, lycka till. Badger 4-5, så Badger 3. Badger 4 har du truppen på. Vad har ni för bränslestatus? Badger 4-5. Dipsant ungefär. Ja, då får, har vi femman med oss. Badger 5 från Badger 3. Badger 5 är tillbaka på platsen. Okej, du pratar. Kan jag fundera över nästa mål då, för våra del? Jag tittade runt lite och robotsystemet såg ganska helt ut. Det där, vilken riktning tog det? B5. Linet har bra träffar på första mål. Vi behöver släppa något som på håll där över robotsystemet. Line of light för att bekämpa SAM-system vid LAR Airport. Tänker du 75 bara eller? Badger 2, vart är du? Vi kan väl köra ett möte när vi kommer fram, sen får vi se. Men Per, eller Badger 5, samarbeta med någon på de andra rotorna om du behöver. För du kan gå iväg tidigare än oss. Ja, ja, han står bredvid Badger 1. Badger 3 fyrar avstånd 15 mil till landning. Så att det tar ett tag för oss. Badger 2, vart är du? Ja,
2, jag står på plattan rakt framför den. Kontakt. Badger 4, 11 mil. Hur har det gått med de olika målen? Vi tar robotarna först, hur har det gått med dem? Robotarna ser intakta ut. Jag tittar på dem. Är banan utslagen? Ja. Cash verkar ha gått bra den sträckan, tror vi. Jag följde på plattan och vi tror att vi har fått bra fällningar på bansystemen där. Vad tror ni? 4-5? Ja, 5-an hade bra fällningar. 4-an träffade plattan, den höga banan, men det blev lite för långt framåt. Ja, okej, så vi tror att plattan kan vara kvar då, eller? Oljesystemerna bekämpade vi, men det var kolmöt, så jag vet inte hur mycket vi har stått ut, så att det skulle kunna gå att köra en vända till på oljesystemerna. Jag kollar på bekämpningen av oljesystemerna, det var dålig verkan, en system fick vi ut. Men jag skulle föreslå att vi laddar med 75 och går och slår ut det där robotsystemet, så vill vi bli av med det. Då kan ju Badger 3 och 4 gå mot systemerna när vi kommer kanske. Vi har avstånd 10 mil kvar uppe där. Vad snäll att upprepa. Det kanske kan vara ett tips för oss då att Badger 3 och 4 går mot cisternerna så, när vi är framme och laddar dem. Okej, det låter som en plan. Går du att se robotarna i mörk? Annars är det ju BK90-mål. Jag tänker att man kan se dem i P13-siktet. Det stämmer. Ja, då tar vi det. BK75 och robotarna igen. EP13 är inte mörkersikte utan bara svartvitt. Repetera. EP13-siktet är inte IR-siktet utan bara svartvitt. Ja, så den hjälper alltså inte i mörkret då? Minimalt. Ska vi göra så att jag tar Hydrax och sen tar ni 75-or och så provar vi? Ja, det kan vi. Ska jag fälla lysbomber över? Ja, det är ju en god idé faktiskt. Det låter farligt. Nej, men det är flera kilometer ifrån som man fäller om. Ja, det kan ju vara kul att testa. Ja, det är två. Ja, två är redo. Badger 3 från Badger 4. Hur långt har du till Kassab bas? Jag har avstånd 60 nu och jag styr 085. Vi gör det tills. Okej, du får säga till när du är klar med lysbomberna. Ja, jag har gjort en extra skjutpunkt på robotsystemet dessutom. Men då får du gå in en minut före oss. Ja, 30 sekunder.
sekunder, en minut ungefär. Jag kan bara sticka i förväg när det är, ja, 20 km kvar kanske. Eller 25-30 kanske. Och ettan är klar, väntar upp på femman. Femman är klar. Då taxar 1-2-5. Rhino Flight RTB. Japp, Badger 3 och 4 kan switcha till kanal 2. Badger 3 och 4 anmälan. Anfalla det där målet. Då har vi Badger 4 på final för bana 19. Borg med 2 ställer upp bana för start. Fel frekvens. Alltså vill inte ni veta? Jag är på final för bana 19. Bår väntar. Skifta till kanalen. Bår håller för start på bana 19. Badger 1 anmälan. Badger 4 på final. 5 med sin stopplandning på bana 19. 6. Kommer du från havet? Jajamän.
Ja, vi går rakt på B5 nu. Och avstånd 130 just nu. Line 1 inleder anfall på Kerner Space. Tar du första avfarten? Ja, det stämmer. Femman ser bara en svänger av banan på ettan. Vår 1 och 2 ställer upp bana 01. Ja, det stämmer det. Det var ju märkligt. Full gas, ta. 3, 2, 1, släpp. De sa laddat och klart. Slipp på lager kanske. Badge 4, kom du ner före mig? Det var som den. Ja, jag tog ett extra varv och väntade på att du skulle landa först, men det blev tydligt inte så. Ja, vad ska Badge 3 och 4 ta för bevattning för oss? Kör vi mot cisternerna eller? Jag föreslår att ni också går mot robotarna för att det är prioriterat mål. Ja, det är robot 75 då eller? Prova det. Ja, vi tar två laster robot 75 och går mot vilket waypoint var det för oss? Ja, Badger 1 med frigrupp är på väg mot robotarna. Request refueling. Request rearming. Rhino 1, 10 minuter från Kassab. Uppdraget väl utfört, RTV. Badge 4, då tar vi robot 75 och sen ställer vi in vapenväljaren på robot 75 välja läget. Och så gör vi om B5 till en M5. Uppfattat.
Vad har vi för restid till M5? Fråga. Cirka 15 mil eller något sånt. Ja, det blir sista strejken då. Meddela om ni har lyckats få last på robotarna. I så fall kan vi gå på tankarna. Ja, det uppfattat jag gör. Vi ligger 11 mil. Ja, vi har avstånd 4,5. Det kommer fälla flysbomber över målet. När ska du sticka i förväg? Jag sticker på så 30-35 km. Rearming complete. Just nu pekar mitt navsystem på 270. Ja, jag har gått ut lite åt höger för att komma in mer i banans riktning. Skifta 270. Badjo 4 är redo. Ja, det är 5 stycken. Ja, det uppfattat. Då taxar vi ut då. Så, jag anmäler. Badger 3 och 4 taxar till banan av det. Då sjunker vi ner. Badger 4 ställer upp på banan 01. Rhino Flight lämnar 2-5-2-6-1. Badger 4 redo. Badger 3 full gas. 3, 2, 1. Traffic Rhino 1, 3 flygplan närmar sig västerifrån planerad ankomst 4 minuter från Hawk Flight, samsystem utslagna av ILG och Kappo Inventor Gorilla. Kachab och Freklasa. Skifta kanal. Badger fällde det, ser ut som bra träff från min syn, jag vet inte hur det ser ut på efterföljande. Blev ni påskjutna? Oh, ja. Förlorade någon? Nej då. Ja, vad säger ni? Gör en bedömning. Ska vi fälla på robotsystemet eller ska vi ta cisternerna? Då styr vi mot M5. Vad är det för 3-4?
35 har lite mer lysbomber om ni vill ta en runda på robotsystemet. Jag ligger 30 km ut just nu. Ja, vi hör om BK90. Ska vi fälla allt på robotsystemet? Badger 2, har du sett verkan? Nej, jag var tvungen att lägga mig i väntläge här. Jag kan inte skjuta 75 här in i lyset nu. Jag ser inte någonting. Jag måste vänta tills det har slocknat. Ja, Badger 1 återvänder till bas. Vi 3-4, kurs 2-0. Missil och fräs över flygbanan. Någon är träffad. Badger 2, Badger 5, lever du? Ja, finns det något jaktskydd i närheten av Kerman Islands sydvästra spets? Kom. Badger 5 går in på robotsystemet för analys och kolla verkan av tidigare attacker. Badger 5, vad har du för avstånd till den? 20 km. Förlåt, Badger 4 från Badger 3. Badger 4 har 10 mil. Ja, det har tagit. Kurs 280 eller? 280. Ja, bår 1 har 4 mil till mål. Ja, du uppfattar att vi är flera då. Bår 2, du har fientligt flyg framför dig på höjd 600 meter. Har ni ropat på 2 från 1? Bår 1, du har fientligt flyg framför dig också. Vi befinner oss 190 miles ifrån er. Lysfält. Ja, bår 2 har uppfattat. Avstånd så är det 6 mil, så är det. Ja, du har han omkring dig nu. Det är hopp. Du har den på 2100 meter. Passerar över dig precis. Okej,
Varför inte ut och attackera så fortsätter kurs? De ser ut att gå och passera förbi er bara så ni kan fortsätta. De passerar. Nu skjuter de på mig. Från Berger roten på Kina. Har ni något luften på stöd över den andra längden? 5 minuter får det. All skott från robotsystem i väg mot vår. Då förbereder vi vårat, nu börjar det låsa på oss där galoppen, så. Ja, jag ser låsning. Det blir enskild jakt här ett tag nu. Ja, de sköt mig också så jag vänder tillbaka. Vi går in och vänder tillbaka för varje skjutning, så till slut får de slut på missilen. Badger 4 ner.
luften i alla fall. Vem är det som står här med mig på bana 01? Det är Badger 4 och det ser ut som att jag fick två stycken där borta. Waypoint 5. Okej. Full gas. Hade varit jag bekämpad och stod inte jag någon medande. Nej, samma här. Jag står på backen och bara kollar in i low-tacken. Så därför hade jag lite koll på. En robot 75 in mot målet kanske. Undrar vad stämmer det? Ja, alltså jag kollar på målet för jag fick in någon 75 där också. Men jag träffade inte det målet. Nej. Det är någon som kör benmålet. Tack, Yrka. Ja då. Kul att se hur det här har gått. Det ska inte alls bli kul att se hur det har gått. Ja, vi ska se gått. Nu har jag fått komma in på 19 km avstånd, så det är möjligt att det tystar dem där nu. Kan man se det om man tar kontroll? Ja, kontroll är för gång kan du se. Ja, där skjuts det i alla fall. Ja, det är träffar på plattan i alla fall. Ja, det är... ja men det är bra. Mittenplattan där det är ju faktiskt träff på sig. Vad de skjuter på vet jag inte. Är det någon som är där nu? Verkar som när jag skjuter hela tiden. Mm. Ja, men det är där... lite som över Bagdad. Är det där mina träffar så tycker de var helt okej på plattan. För det var mörkt också. Ja, så. Just men nu är det kolsvart, se inte ett skit. Ja, men skulle det inte bli ljusare? Vi startade ju vid 3-tiden va? Ja, vad är hon nu? Nu var hon ju nästan 5. 04.49. Mm. Ja, nej men alltså det här är... Himlen kolsvart, vattnet kolsvart. Jag flyger bara efter SC just nu. Ja, plus att... Vi har inga mörka vapen överhuvudtaget i Viggen i princip. BK-90 och Hydrax. Ja. Men BK-90 verkar ju inte ha slagit i målet i alla fall. Gjorde ni en ny brytpunkt på den eller? Vi har ju några träff i närheten av de där robot. Men de är intakta, de där hela robotarna. Jag är på väg in med 4 BK-90 nu. Mot robotarna? Yes. Mm. Game Master från H1. Hur långt är du kvar? 12 mil. 12 mil, okej. Okay. Ja, du är på väg mot banda länge, eller? Ja. Mm. Jag hade en Viggen med mig på viss start, men jag vet inte var de tog vägen. Alltså, Sive ser ut att ligga och cirkla uppe där vi... Vem är Boar 1 då? Ja, vänta, det är ju Stick va? Ja, det är Stick. Han ligger och cirklar där runt. Ja, han kommer nog där vid 75. Ser ni det på kartan eller? Nej, jag tittade, jag gick in på low-tacken. Ah, ja. Nu när jag ändå inte flyger, jag tänkte jag gör ingen mer runda. Jag förstod att du började snacka efter ett tag där. Tyckte du snacka som att du såg lite mer än vad vi gjorde? Ja, det ligger, ja precis. Ja, men det ligger, vi ser vad fan är det här för mig. Can't switch it, captain. Kanske kan egen RIA eller sovvakt när vi... Ja, faktiskt. Det kanske vi faktiskt skulle ha. För att jag tycker vi får inte mycket hjälp av den där andra iWorksen någonsin. Mm. Var han på 2? Han var inte på 2 från 1, va? Nej, men det var ingen mänsklig idag. Men jag hörde ingen... Jag tyckte han var med i början. Står inte Bishop eller vad han heter? Han jo, men han hoppade in och flög F-18 istället. För de behövde F-18. Alltså. Ja. Mm, ja, nu ser jag. Men de har ju inte vi haft någon hjälp av, va?
Nej. Alltså man blir lite nervös när det var så lång flygning över vatten och innan man får en fast punkt. Ja, visst. Ja, precis. Jag förstod aldrig att vi gick norr om en banda länge förrän Gallo sa att det var nog cash men vi var uppe och vände på. Jag såg någon flygplats som är runda där och sen gick vi ut i viken över till band. Så vi gick norr om så vi såg ju någon sköt på stick och Och det är tufft om man ska lita på sina punkter eller inte. Alltså det är ju ändå nästan så här som att vi får ju alla de här punkterna serverade. Man skulle ju nästan vilja lägga sina egna punkter ibland. Alltså. Line 1 skiftar till 261. Men det går väl att göra det? Ja, jag har inga punkter alls. Nej, det är ju bara rensa och sen lägga egna punkter. För att då vet man precis hur man har tänkt. Ja, faktiskt att någon lägger en rutt och man laddar eller något sånt där. Laddar staven istället. Vi har ju sagt det för länge sedan att vi skulle önska helt rena. Egentligen bara en målpunkt. Hawkline, ja. RTB. Jag slog ändå in min manuellt nu och så gjorde en upptagningspunkt som Per. Men anledningen till att de gör så här, ibland så ligger det ju triggers under färdvägen liksom, som gör att det gör olika saker. Om vi då hittar på en helt egen så sabbar vi hela uppdraget för dem. Halloj. Tjena. Ni som är uppe och flyger om 10 minuter är avslut. Ni kan börja röra hemåt. Ja. Jo, men sen är det likadant. Vi har ett annat problem också som uppdagar sig när vi flyger ihop. Vi flyger ju i helikopterhöjd upp. Så att ibland finns det en anledning att vi ska gå via King Hussein till exempel, som det var förra helgen. Annars kommer vi och annars är vi ju, men det är ju krig för fan, eller? Ja, jo. Hur långt har du kvar på här till fällning? 7 mil. Så hinner du fälla och hoppa då? I princip. Men jag ser inte att de skjuter på stick nu. Jag hann också uppe. Ja, stick ligger och cirklar då. Jag ser inte ett skit av raden. Jag lovar. Jag har någonting på radarn så 15 kilometer klockan 11 har mig. De skjuter nu. Gör de det? Ser du det? Det är någon som skjuter mot någon. Och sen så är det någonting som rasar också där nere. Någon som landar på banan nu? Ja, just det. Det är någon som landar. Jag tror det första var stridsvagn. Jag har inte sett att robotsystemet har skjutit. Ja, det håller på att skjuta nu hela tiden. Det är typ i nordvästra hörnet av flygplatsen. Fan, är det mig de skjuter på? Borde inte ens se mig. Jag skjuter en raket också. Varför syns helikopterarna på FT? Ja, det är klart. Nu är jag ju... Ja, det är gasellen som syns. De kanske glömde gömma den. Hur fick du igång ditt ICS? Jag kan få att jag hade stable också. Standalone. Det var inte uppdaterad och jag hade inte Persiska viken nedladdat, men det laddade jag ner lite fort. Ja, för du kör ju genom Steam va, eller? Ja.
Det men funkar vara... det när du har köpt det via Steam och allt sånt där? Har du modulerna i standalone då också? Ja, man kan ladda in från Steam till standalone men inte från standalone till Steam. Jaha. Varför har ni via Steam? Är det någon fördel då? Det brukar alltid funka att hålla sig uppdaterat lättare, men ja. Mm. Nu bara kraschar det. Så jag får ladda ner det igen. 300 GB. Kul. Ja. Men mitt funkar ju, kör ju likadant. Lite. Ja, det var någon fil som hade gått åt helvete. Och då vägrar den starta. Jag tror jag ser målet på radarn nu på 30 km. Ja, ser du. Du har 28 km nu till. Ja, min målet. Målpunkt ligger mitt på några prickar så verkar lovande. Mm. Ja, precis. Men vad ska du fälla med? 4 BK90. Mm. Och då vill det jävlare mig nu att inte det här robotsystemet skjuter dem. Mm. Så jag ligger precis överför oss och ska bli fina. Men hur kan jag se det då? Kan jag se honom nu? Det går ju inte. Jag ser han. Du har 21 km till målet. Mm. Ett till plan som landar. Du ligger på 100 meter eller vad ligger du på för höjd? Ja. Exakt 100 meter. Och 0,8 just nu. Men det går väl att fälla dem på 100 meter eller? Ja, jag ska stiga till 200. Ja, okej. Det är lite lågt kanske. Man måste så jävla nära ju. Mm. Man ser nästan in på 5 km ju. Fäller du 4 stycken eller hur gör du? Ja. Hinner du? 4 minuter. Ska han få smisk. Ja. Han är ju 8 km från mål nu. De har inte skjutit vad jag har sett. Jo, 17 nu. Jo, nu. Nu stack hans BK90, ser jag. Ja, nej, men jag har inte sett robot gå över. Nej, de har ingen låsning på mig än. Nej. Det är möjligt att de skjuter luftvärn. Men... Och radarbilden såg bra ut. Det här ser bra ut. Ska bara se till att inte gå i marken den här gången. Nu ska vara jävligt spännande att se dem här. Långt. Jaså? Mm, jag stod på västra sidan om plattan. BK90 brukar sticka iväg för långt och sen fälla dem tidigare. Oh, där ja. Jaha. Ja. Det kommer det fler BK90. Men det är banande ju. Du missar kommer... precis. Aj fan. Kommer... Ja, de ligger långt ja. Mm. Ja. Eller vilka är dina? Och det kommer... Ja, de låg långt gjorde de. Det kommer ett par till här nu. Och så de lär ju inte orka fram va? Det kanske är Snake som följde med mig upp. Mm-hmm. Det var en grön Viggen med 05 på. Ja, Snake låg där också. Mm, kanske hans räddningen här då? Ja. Oh. Ja, oh, kolla. Oh. Oh, nu, ja för träffar. Fan. De kommer bli bra. Snake, hero. Jävlar. De ligger precis ovanför. Mm. Där ja. Det där så bra ut. Mm. Snyggt. Vad han heter Rattlesnake så. Eller något. Ja, frågan är om inte han fick ut det där. Det här är det mycket som brinner. Det måste ha gjort. Alltså ja, bättre än så måste... där kan vi inte få det i alla fall. Varför gick det innan för långt upp här? Jag vet inte. För jag justerade målpunkten på slutet också. Men kan det vara att radarn såg de där flygplanen där istället som står på plattan? Ja, men det såg ut att det var mitt på banan. Det var inte på flygplansplattan. Var vi uppe i ordersalen tycker ni? Det blir dags. Ser man kommer tillbaka. Det ser inte bra ut. Nej, hinner du inte. Nej. Jag har ingen L1-punkt heller. Aha. Och i det mörkret också. Lycka till, ja. Just det.
Jag ska nog österut. Ja, men det där har varit en jävligt bra Bacon Eater Strike. Mm. Jag justerade precis på slutet för jag såg hur målpunkten gled fram och tillbaka över prickarna. Så det var inte liksom fast. Nej, för dina gick, ja, vad kan det vara bedömt i avstånd då? 200-300 meter. Nej fan, det var ungefär det jag skiftade framåt. Så min originalpunkt var bättre. Ja. Kanske var den som Snake använde originalpunkten och han kanske inte justerade något. Ja. Miragen har landat. Ja. Fimpar, vad heter det? Server nog. Okej, hoppar runt och meddelar om det. Pausen i alla fall. Ja. Ser de här också på land i för sig. Ja, vi ger det till 3 över. När F18 och... Säg när bara. Ja, jag streamar här så ni kan se vad som händer som jag ser. Landar de på samma som oss eller? Ja. Här har vi dem. Tycker. Ja, de kommer landa på Kassab samma som oss. Så här har vi Kassab Artenser. Om vi tittar på min stream. Finalbana 19. Nu ser jag bara... Snacka om perfekt avvägd tid för dem utdraget. Mm. De har letat Kassab en stund, va? Nej, de kommer inte lite snett. De ligger tajt. Jag hoppas nästan att de kraschar. Man har lite rolig musik på också. Gallo. När du landar före mig, du landar inte på tailslandning då, va? Kör du? Nej. Och därför kom ni före då. Jag trodde det var svårt att stå något på banan precis när jag var på finalen. Men sen jag tyckte jag svårt att rulla framåt så jag tänkte att jag provade följa. Men låg du på 261 då? Låg du på 261? Ja, okej. Okay. Landa 3 grupp. Ja, lite rolig musik har han bakgrunden. Och då hör ni det här, eller då? Nej, vi kollar på streamen. Jaha, på YouTube eller? Mm. Mm-hmm. Jag delar här nu och ser. Också om det blir utan ljud. Finlandning, 3 stycken. En nightland. Nej, jag kollar på Gunnars. Kollar vi här då, hur går det från här? Vart har du de viggarna där? För det är en vigge som är långt bort, va? Ja, de är, vi kommer stänga av. Åh, han flyttar ut. Åh, ner då. Här där kommer han. Bonk. Bishop har landat. Går han upp på steget igen? Vi går från här, men... Där gick vi av, va? Ser de gula där? Ska vi låta värmen landa, sen drar vi upp den. Ticker, dör upp i miragehänget. De håller på taxa just nu. Okay. Men ja, vad är klockan? Klockan är 5 över snart.
är väldigt snart på plattan och parkerar. Ja. Jag låter Merman sen så drar vi upp de andra. Men det, vi låter den vara igång då så att men vi drar upp alla. Ja. Jag börjar med Wolf då. Mm. Merman missa. Walter. Ställer mig till på andra sidan. Ja. Till ordersal eller? Tack. Ja, hej. Nu är ordersal. Tack, hej. Har vi dragit upp oss? Yes. Uppdragna. Uppfundragen. Ska vi dra upp de andra också? När man är i streamer mode i vad heter det? Discord. Discord. Då hör man inte när man byter kanal. Precis. Så, parkeringsbroms åtdragen. Jag drar upp Viggen. Vart är den? Till höger om stolen. Den sitter som en handbroms liksom. Nej, 090. Just det. Nu är samtliga uppdragna. Klockan är slagen som vi kan säga. Vi kör en liten kort debrief. Börja med Lion. Mirage, hur har det gått för er? Det har gått bra. Det har gått väldigt bra. Ja. Vi har slagit ut två landningsbanor. Eventuellt slagit ut plattor. Det är lite oklart. Det var svårt att se vad vi träffade i mörkret. Okej. Men vi har slagit ut två landningsbanor i alla fall. Mm. Var det någonting i missionet som inte funkade? Skulle? Nej. Det vet vi inte. Vi såg dem aldrig. Okay. Vi vet inte. Vänta. Så jag kopplar om. Funkade. Det funkade. Men det var en önskan är att mellan waypoint 4 och 5 så är det för tight sväng när det är så kort att flyga till målet. Okej. Okay. Vi löser det nog att ta ut den svängen från början. Jag förutsåg att det skulle bli lite tight, men det är alltså innan målet så vill man ha i såna fall en punkt till som gör att man har svängt upp lite mer så att säga. Yes. Om du inte behöver svänga 90 grader så är det tajt i målet för det är lätt att man missar. Mm, perfekt. Bra. Bra info. Mm. Bra. Var det kul? Ja. Mm. Okay. Bra. Ryan då? Ja, nej men det var kul. Vi lyckades ju väl. Vi flög iväg 3 flygplan och kom tillbaka nästan 3 flygplan. Det var någon som kraschade på inflygningen där. Jag nämnde inte vem det var. Ja, men han skapade uppdraget ikväll. Väldigt kul med natt tyckte i alla fall jag. Att det blir en annan dimension på det. Det blir variation i uppdraget även fast det är liknande som de brukar vara uppsatta. Helt annan dimension liksom, när det är kolsvart. Och att vi flög lågt och snabbt där mellan bergen i Iran. Det var en häftig upplevelse. Ja, håller med. Kul med JTAG också. Ja, om än lite utmanande. Och det tror jag är för att vi är väldigt ovan på användare. Men det var häftigt att se en IR-stråle i de här night vision goggles och skjuta IR Mavericks på målen. Mm. Och vi slog ut en del, inte allt, men vi hade ju bra träffar i målet. Yes. Och Håk då? Det blev lite av en icke-kväll kändes det som. Vi startade och vi påbörjade vår kapp med 2 stycken flygplan och samtidigt hade vi ett flygplan som gick på sid och siduppdraget gick väl helt okej, tror vi. Vi vet inte riktigt. Men kappen gick så där. Det var väldigt svårt att
slåss när man inte ser någonting alls. Mm. Ja, det här är ju meningen att det ska vara fler. Ja, en gorilla kom aldrig, tror vi. Nej, så vi patrullerade lite grann och sen flög vi tillbaks. Yes, Badger och Bordo. Ja, Viggen är ju inte gjort för mörkerstrid kan man ju lugnt säga, så att när det blir svart såg vi ju inget. Vi delade upp oss i en rote per mål och som jag uppfattade slog vi ut alla banorna och robotsystemet kostade oss en division ungefär innan vi fick död på den. Och det som inte är helt utslaget är oljesystemerna, för det, ja, vi fällde på det men vi har inte slått ut det helt. Men mörker är inte Viggens bästa tid på dygnet kan man väl säga. Okej, hör vad du säger. Släppte ni lys då eller? Ja, vi körde lys på robotarna till slut och det hjälpte väl, men det var till slut var en BK-90 som tog robotarna. Okej. Ja. För de kan man ju förprogrammera. Och det är väl egentligen det, alltså att BK-90 eller så är det lys och sen gå in med någonting. Ja, man kan fälla på det som syns då. Tipset under briefing var ju att släppa BK-90 där. Det kändes som att det var en bra väg. Ja, okej. Kanon. Men det luftvärnssystemet var för kraftigt. Ja. De sköt ju vid 20 km och BK-90 är ju ungefär 11. Ja, okej. Vilken höjd flög ni på? Ja, 100 meter. Men det var ju inte så lätt att gå under det när det var becksvart. Okej. Kanon. Ja, jag ska kolla på det. För att det är SA3, om man ligger under 300 meter då ska du inte skjuta. Jag måste kolla. Bra. Och ja, men det kan stämma där, för att när de gick in sista varvet då sköt de ju inte på er. Nej. Ja, men det är ju det att du får inte fälla för lågt heller på. Nej, det. Men jag tror Snake, jag vet inte om du är kvar Snake. Jo, jag är kvar. Vad hade du för höjd när du fällde när du slog ut den? Det kommer jag inte ihåg. Jag höll på och försökte ta mig undan. Ja, okej. Vi gick in på 60 meter den andra rundan och de sköt ändå. Okej. De ska ju ha haft skugga nästan på det tycker jag. Men... Det syns på taktbjuden sen. Ja. Jag flög in 100 meter och de sköt inte på mig. Men de hade låsning på mig så här 30 km bort. Och sen steg jag bara upp på fältet på 200 meter. Och stack iväg och då skickade de iväg lite efter mig. Ja, men jag hann undan i alla fall. Vi kollar på det. Och Wasp då? Ja, KA-50 är inte byggd för att flyga natt, det kan jag ju säga. Däremot hade jag ju, Salsam har ju bättre, han har ju IR-sikte på sin, så att Gazelle. Mm. Ja, men tillsammans tyckte jag vi löste det ganska bra ändå. Det var väl bristen på. Jag såg inte de här meddelandena om räddningsaktionen på den. Samtidigt som vi blev anfallna av helikopter då. Jag blev nedskjuten och bägge blev nedskjutna av de här kobarna. Och så försökte jag jaga fatt dem sen med Mistral. Men då gick det inte riktigt att låsa på kobarna. Men däremot så kom jag förbi Mioter som jag nedkäppade. Och sen så efterhand så gick vi väl över till lite old school, så här, recon by fire, där jag flög ner, drog på mig spårljus och sen så nedkämpade du efter förmåga då i mörkret. Så att under förutsättningen så tycker jag ändå att det gick bra. Mm. Kanon. Använder ni er av den här som fanns i samtlig frakt? Ja. Bra. Ja, men då så. Kanon. Ja, om vi flyger igen så kommer jag ta till med ändringarna. Kul att ni ville flyga. En grej till. Båten gick inte att prata med och den hade ingen ILS. Okej. Tackan funkade. ILS hade den visst. Nej, det funkar inte för mig. Den funkar alldeles utmärkt för mig. Men det gick inte att använda den som du sa. Nej. Jag har använt någons mall här. Ja. Template. Precis. Ja, jag ska kolla det.
Var det Supercarrion? Ja. Supercarrion. Yes. Jag förstår de som har kärror som inte är toppen att flyga i natt med. Men jag tyckte det var jätteroligt. Och framförallt när man tittar här, när man kom ner på carrion och fick titta på andra plan som kommer in och landar med lamporna. Och så, ja, det är maffigt. Mm. Det uppskattades mycket. Ja, nej, det var riktigt, riktigt häftigt. För släckte man glasögonen, då var det verkligen kolsvart. Jajamän. Det var riktigt fränt. Vi kan köra en tack view och så kan vi börja titta på Badger och Borslinger. Och den som vill säga någonting nu kan fortsätta. Ursäkta att jag avbröt. Nej, jag tänkte bara säga det. Om ni säger att det blir svart när ni släckte goggelsen, då kan ju tänka dig med Viggen på 100 meter. Man är svettig. Ja, man är svettig i handflaten och flyger så lågt. Ingen nämnd och ingen glömd, men någon i Eagle Flight glömde ta med sig sina ear-goggles, så att det var ganska svart för honom också. Den hade ju hjälmsikte istället. Men det är kul att flyga en natt med Viggen också. Det är bara... Oh ja. Så, nu finns den. Det var ju ett mission där vi var fristående. Vi hjälpte inte honom så mycket. Men däremot så spenderade jag ganska mycket tid på att det skulle vara effekter i form av eld och det skulle vara skjutas trippel A i luften och allt möjligt. Mm, det funkade bra. Vad snyggt. Viggarna tycker uppenbarligen inte att de behöver backa tillbaka hela banan. Nej. Nej, de vet vad de klarar. Vi skulle ju sticka rätt långt, så vi hade ju lastat på mycket och hade mycket bränsle. Så säger vi. Vi tar det safe. Och mörker. Vad rimliga ni ska vara. Hörs ni ganska dåligt, Bishop? Rätt in där. Här är första mot oljesistanerna. Jag ser man inte på tackvis, så då... Nej. Det såg bra ut. Det var trevligt med överflygning av viggarna där på helikopterna i början. Och så prickar som närmade sig fort och sen så kom det, ja, var två grupper, va? Flög över oss ganska nära. Det var de Badger där bort, längre bort. Badger 5 och 6. Där, ja. Vi såg bara den ena helikoptern. Där F-15 åkte och landade på en gång. Såg jag nu. Det var de som landade. Ja, vi hade aldrig någon eskort. Såg jag. Jag har tittat lite. Kolla det. Skriva. De bara insåg att det var mörkt och sen bara F-dis. Och sen så stack de. Och det ser ju effektivt ut. En bra träff på banan också. Han tog mina bomber. Slog ni mot plattan där också? Eller? Jag undrar var du tog vägen. Jag åkte ner. Ja, det är vatten. Jag och Pakistan slog på plattan och så var tanken att Gallo och Kane skulle ta varsin bana där. Fick ni träff på plattan? Jag tror den såg det. Var, ja, det såg ut som en bra träff på plattan. Men jag såg ingen verkan på målen där i tackvjön. Nej, men inte alltid det syns. Så att den låg nog rätt bra plattan där, tror jag. Den mittersta. Den mittersta. Jag hade ju inte gärna flugit de här flygplanen. Nej, det var riktigt snyggt. Kanon. Det är bra träff på många ju. Man ser ju träffar på, vad blir det, 6 stycken. Mm. Minst. 7, 8, 9. 3 till där. Alla de där 3 träffade också. Var det på Hydrax där eller var det BK90? Hydrax. Ja, det är snyggt. De är svåra att sikta med. Och det här är ju bra träff på banan också.
Det är bra. Mina bomber syntes inte, men jag lite... fick bombs released. Det är nyllet. Vad ligger på för höjd där? Så är det på ett ungefär. Lågt. Ligger på 700 fot. Jag måste ligga på... Ja, det, jag låg lågt tyckte jag, men... Ja, ja. 200 meter. 200 lägsta var för att fälla BK90, visst är det så? 150 går nog... Badgers andra anfall. Här var... Här fäller vi lysbomber först. Men ni är tre här. Ja. Här ser det ut, när man tittar snabbt, så ser det ut som att Ponsam släpper två AGS. Det var därför det blev så fint. Man fick bara ett paket med sig. Det ser ut som, så vet man att man har haft en bra tid. Där fäller du fyra, va? Eller vad blir det? Är det åtta lys? Mm, halva lasten. Oh, oh. En rätt snygg effekt det där med lysbomberna faktiskt. Jag har aldrig sett dem in action. Oj, här har ni ju sällskap också. Ja, de har ju kört. Fast den där kommer från marken. Ja. Blir det någon träff på dem då? Borde det bli. Ja då. Ja då. Gunnar och allihopa, tack så jättemycket för det. Trevligt uppdrag och allting. Jag tar kväll nu. Tack själv. Oj, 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 det är slakt här. Stick låg och försökte... Ja, de låste på mig så jag vände, men det gick inte. Så vi satt oss in. Det som verkligen tog den. Mm. Men man ser att ni tar ju någonting där. Snake fick en riktigt bra träff. Mina gick lite långt. På slutet. Bra. Vad har vi med? Vår var... Oh, det hände inte så mycket, men den var ändå kul. Lätt att titta på. Ja, den är lätt att följa. Vi startade tre grupp. Här är bara F15 som vi aldrig står. Skit i er. Då måste vi bara landa. Ni hade en lång flygning ni. Jag hade riktigt lång flygning. Vi är tre flygplan. Är ni också bomba eller? Ja, bomba bana är borta. Deep strike. Här ligger waypoint 4 och 5. Men du ser jag tog ut från början för att få... Jajamän. Liksom. Här spånade det till saker plötsligt. Jajamän. Det tände ett luftvärne till. Ja, det var ju rätt häftigt att komma in. Ja, men det är skönt. Men Bagdad run. Här släpper Harry sina BAP. BAP. Var det bra det är ju, ja, du sköt över banan till och med. Ja. Det är ju sådär, de skjuter ner i banan. Det var skitcoolt att komma efter det. Mm. Kolla strålen tracers som går framför min huvud strax här. Oh. Där, kolla first person på mig. Nej, den är nog... Ja, det kommer. Där. Den var inte kul alltså. Nya kalsonger. De där är ställda så att de skulle bara skjuta random i luften. Men de är väldigt... Nej, vi såg nästan det. Det kändes inte random. Nej, den där sista inte. En var inte random. Samlade vi upp igen och sen flög vi genom bergen i mörkret. Var det en av er som hade glömt night vision goggles?
Nej, det var inte den projekten. Det var på H. Här tänds det väl upp ordentligt, va? Ja. Här tänds det också upp. Här går jag in med sådana BAP. Medan de andra två går på plattan. Var vi någonting? Jag tror inte vi... Du vi såg ingenting här. Det var kolsvart alltså. Till och med Night Vision var det helt mörkt. Ja. Okay. Så, man såg ju lamporna från staden, men inget annat. Men var, var det stod planen då? Eller... Jag står vet där. Inte. Nej. Ja, var de där bomberna är coola. Ja, de är jävligt. Ja, de kommer med någon ny uppdatering eller? För jag tycker inte jag sett dem tidigare. Ja, de har funnits några månader va? Ja. Miragen ska väl få någon ny datalänkvariant också. Som jag såg att SRS har förberett nu så att det ska gå och liksom pumpa ut koordinater från jaktledning tror jag. Ja, det finns i beta. Aha, coolt. Eller bara hem. Ska vi titta på långt som hade. Se om de träffade sina samsystem eller inte. Håk. Här har vi håk. Triggern var ju att samsystemens track radar skulle vara bekämpade för att gorilla skulle spånas in. Var det du som var sidmörmen? Nej, det var trean. Okay. Ja, där slänger han av för att han får han lås. Ja, hitta SA2. Mycket den loftar. Ja. Tjo! Men den träffar ju något. Den där var på pre-briefed target. Så ja. Det är därför den går upp så mycket. Aha. Pang, tjo. Bra träff. Ja, den slocknar därefter. Och här någonstans medan jag flyger och letar efter nästa då hör jag att det är fullt krig bakom mig på radion. Så det var spännande. Vad fick du? Eller flög han bara i backen? Det är en blå bara backen också. Han är krockad eller? Det saknas ett flygplan. Jag tror inte du ser Kavoke. Nej, Kavoke. Kavoke är redan död. Enligt Tackview. Okay. Jag får en missil i plyttet. Men dog du där? Ja, där dog jag. Okej. Okay. Det är inte du som skjuter ut det här borta. Det är bara hans två piloter som... Han måste ha varit skadeskjuten då eller någonting. Eller är det någon som kommer ifatt honom där? Nej, han är... Han måste ha blivit träffad här, kanske. Nej, miss. Nej, det, jag träffade ingenting. Jag låg och jagade den där och sen försvann den bara. Den försvann bara. Och ja, fast då var du... Han, men där, han... Ja, jag tappade bort den typ här någonstans. Och så bara, ja, nej. Men där såg det ut som att han drog alltså så att det blev svart på G-mätaren på honom där. Så han frågade om han avoidade någon terräng eller någonting och han såg det flickan. Och där dog jag. Bishop är kvar. Ja. Uff. Det var ju bara Bishop som lyckades med saker. Vad var det? Jag fick ju skjuta då 3 av 4 robotar. Så det var inte jätteklint. Men han hade släckt alla där. Så det ska stå under. Jag måste kolla det. Men frågan, jag vet att... Du sköt ju en till sen. Mm. Var inte så? Du samlade, typ. Ja, typ. Jag sköt alla 4. Så jag, det var ju deras sista sökradar där som jag hade ihjäl också. Eller ja, på sista waypointen så hade jag ihjäl sökradan också. Kan vi kolla på Ryan också då? Så jag tittar på alla. Sen om någon vill se något specifikt. Förlåt, vi inte tittar på Wasp. Wasp. Det var lite pucker-faktor där för mig ett tag när jag var beskjutad av... Var mitt i en getingbåt. Jag bara spårar sig överallt. Här, vi kollar. Wasparna. Ja, det första där var väl inte...
Det var ju här har ju Wasp-1 skjutit mycket. Här kommer jag över krönet sen om ett möte. Gåborna här sen. Ja, det var trevligt. Där kom han precis. Så tittar jag på det ena och så bara tittar jag fram. Då bara ser jag spårljus. Hello. Ja. Just det. Sen försökte jag jaga kobolarna med en Mistral. Men det gick inte att, det gick inte att låsa på dem. Här. Just det, för där sen drog jag på mig elden här, ja. Så att jag hade. Det är det. Jag försökte locka på mig elden så han skulle se vad det var så han kunde se skjutpunkten i alla fall. Men det hade inte lätt. Ska se, andra gången så hade jag också, det var så spårljus överallt. Men jag tyckte under, som sagt, omständigheterna så blev det riktigt, riktigt bra. Det kom, Är det här lysbomber? Lysraketer, ja. Vad coolt. Oj, där är det blå egen där. Fast där är ju någon röd. Det är en röd där, men så är det blå. Ja, men han skjuter på de blå bakom, eller? Ja. Men hur ska man... Ja. Det är så här, hur ska man veta det? Ja, men han började skjuta och sen så... För han började nedkämpa dem. Och sen så kom jag dit och fick Arison och så till att det var egna. Så att det var verkligen så här precis att det missade och kunde liksom... Vilken helikopter har lysraketer då? Är det... K-15. Men vad var mina när jag jagade Koban och ja, det var på slutet när jag plockade. Men jag Mi-8 där. Har du sett Mi-8 också? Ja, när jag köpte 2 Mi-8. Här för sen blev Winchester här när jag flög. Det var precis så när jag flyger lite tidigare. Där åker på dem. Och där. Vad är det som kommer in där? Armin. Just det, för jag jagade Koban där och fick inte låsning på honom. Så jag var beskjuten av dem samtidigt som jag försökte få iväg 2 robotar på. Kan ju inte dö med vapen kvar liksom. Hur ska jag... Nej, precis. Ja, och det smällde i plåten, ja. Och så fick jag, ville vi veta vad det var för någonting. Så fick jag flyga dit och kolla den. Men sen på vägen tillbaka så var det mycket, mycket spårljus mot mig. Jag eskortera konvojen där. Ja just det, sätta SU-23 här. Det här var nervigt. Det var verkligen så här upp och ner och titta. Och så började jag skjuta från det hållet. Det var mycket, mycket tracers i natten. Va? Jag skjuter från 2 håll samtidigt. Men jag upplevde inte att jag blev träffad av ZSU:n. Jag fick inga skador, inget sånt. Så att, men. Får vi titta en sväng på Rhino Flight också? Mm. Fighting jag måste gå nu. Jag tänkte bara säga, det var Snakes första söndag tror jag. Mm. Kul. Och han var jävligt duktig på att ligga på vingen och allt. Jag har varit impad. Det var en svår kväll för honom. Ändå var det han som slog ut luftvärnssystemet. Så jag tänker bara tacka för mig. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Jag tackar också för mig. Det var skitkul. Vi ses fler söndagar. Vad bra. Kul. Låt vi vara med. Hej då. Varmt välkommen. Hej. Det är också långt att flyga. Ja, ticker. Du kan ju skriva vad du gjorde.
Här försökte vi få kontakt med JTAC. Bra om jag har micken på också. Mm. Jo, men vi hade lite problem med att kommunicera med JTAC:en, för vi pratade med samma JTAC, jag och Bulletproof, och då blev det någon, den slutade svara helt och hållet, så vi var tvungna att cirkla några varv och försöka få tillbaka kommunikationen. Under handvis belyser ju SA-systemet med. Där tror jag att jag blir träffad. Ja, det ser ut som det. Jag blir träffad en gång till sen faktiskt. Men Dicke vet hur lite man behöver på en F-16 för att flyga. Ja, du behöver ju ingen stabilisator eller någonting. Det är ingen fena bak, ingenting. Exakt, det är bara skjut på, flyga på. Som om inget har hänt här, flyger ni som... Ja, samlar vi upp igen. Och så hem. Och här är jag. Börjar vingla som en tok när jag ska landa. Då kände jag att det vart någon skada. Säg det. Skyll på det. Ja, jag ser hur den börjar åka här. Är vi på final nu eller? Ja. Då tog jag ett varv till för att den bara vinklas. Jag stumt att landa i formation. Oh. Gasa? Jag är full gas. Jag kommer slå in i ett hus. Alldeles strax. Puff. I delar. Mm. Kolla på de andra två. Framförallt han gamla Wake. Ja, snyggt. Välte inte. Nej, skitbra. Snart kommer de in, baguetterna. Kolla. Här kommer de. Här kommer de. Oik. Nästa söndag är det Tobias tur. Ja,